årstiden är då en bana som är helt mobil och som man kan packa ihop och flytta med sig. Det kräver väldigt mycket arbete, så just nu så står den här hos oss. Banan är byggd i 10 olika sektioner och kan monteras på ungefär 4 timmar. Och även här så kan man köra med tågen på banan. De flesta delarna av vår utställning finns ju här inne i lagården. Men även ute finns det modelljärnväg. En amerikansk trädgårdsjärnväg i skala 1-29. Haka på! Den här anläggningen är då en modell av Knivsta på 30-talet. Husen och många av modellerna är byggda av Sven Enarsson, en modellbyggare från Stockholm. Många har säkert läst om bröderna Edgars vinterbana i de här klassiska modelljärnvägsböckerna. Nu finns banan här hos oss och planen är att nästa år, 2017, kunna visa delar av den banan. Anders Runholms Festfalla gruvfält är en bana som vi har fått möjlighet att visa de senaste 2 åren. Det är en anläggning i olika skalor. Mesta delarna är i skala 1-35, men lite längre bak så är det en mindre skala och längre fram så är det större skalor. Anläggningen visar då en gruva från Bergslagen, okänd plats egentligen, men många delar återfinns på flera platser. Ja, då stänger vi för idag. Tack för besöket och välkomna åter. Hej då! Mm.